Hej allesammans och välkommen till Kamme. Hej allesammans. Hej. Hej allesammans, det är jag som är Kamme och här sitter jag med min mamma. Okej, vad fan är det jag har på huvudet? Alltså seriöst, mitt hår ser fan ut som en jävla fågelbo. Hon heter Felicia. Nej, det är min syrra, hon heter Felicia. Hon är, hur många gamla är du? Jag är 12, jag är 13. Du är 13. Du är 13. Och idag tänkte vi göra en video där vi kör pest eller kolera helt enkelt. Så let's go. Pest eller kolera. Och för er som inte vet vad pest eller kolera är, så är det ett spel där man får två dåliga alternativ, så ska man välja på ett av dem. Eller? Mm. Ja. Få en blöt kyss av en hund som precis har slickat sig mellan benen. Eller äta en liten skål med hundmat. Hundkyss. Va? Hundkyss? Jag kan inte äta hundmat, jag kommer spy. Men han har ju fan kysst sig på pungen. Har Balder kysst sig på pungen och sen pussat dig? Ja. Jag skulle ta hundmat tror jag, för jag tror inte det är så äckligt. Det är jävligt äckligt, jag har testat en gång. Det är skit. Okej. Här kommer en svår. Du är både döv och blind under en period av 10 år. Eller så är du blind resten av livet. Om jag är döv och blind, hur ser man på tv? Hur pratar man med folk? Liksom. Ja. Nej men det är 10 år, känns annars. Nej jag vet inte, okej jag vet inte, jag orkar inte. Pass. Nej jag skulle vara blind och döv. Nej och då kanske man glömmer bort språket. Ja. Jag skulle vara blind resten av mitt liv. Fan. Okej, det här var en jävligt bra fråga. Tillbringa 3 dygn inlåst i bakluckan av någons annans bil. Eller tillbringa 1 dygn naken på Liseberg. Vad skulle du ta? Får jag mat? Jag vet vad jag skulle ta. Eller får du mat i bakluckan? Ja, har jag mobiltäckning? Bitch. Vad skulle du ta? Har du mobiltäckning? Ja, men vad fan? Jag måste ju kunna kolla på YouTube. Ja, jag måste ju kunna porrsurf. Vad skulle du ta? Naken på Liseberg. Hon tar naken på Liseberg. Jag skulle ta och vara inlåst i en bil. Jag tror jag skulle se en tittare på Liseberg om jag var där. Alltså som tittar på mina videos. Men det skulle ju vara kul. Men då skulle hennes första impression vara typ att jag var en sån här som näckar liksom på Liseberg. Vad fan? Shit, vad hände? Du hände. Okej, vi går till nästa. Dippa chipsen du äter i ditt eget bajs. Eller använda hundbajs som shampoo. Jag dippar aldrig chips. Så jag skulle hellre vilja göra det. Hundbajs i håret. Nej. Kör du varje dag. Dippa chipsen. Men alltså, vem fan gör den? Vem har gjort den här appen? De här frågorna. Jag skulle använda hundbajs som shampoo. Vi går till nästa. Tänk på liksom känslan av varmt hundbajs. Känslan av varmt hundbajs. Ja, men du vet. Okej, vi går till nästa fråga nu. Stoppa in en hundvalp i frysen. Eller lägga en kattunge på grillen. Alltså vad fan. Okej, jag skulle lugnt grilla en katt. Nej men alltså i Kina så äter de ju katter. Och hundar. Och då måste det ju vara gott liksom. Tänk dig en nedfryst hund. Fan vad äckligt att se det i frysen. Ska hämta mjölken och så bara. Båda vi tar katten som grillar, så är det bara. Okej, det här är en fråga som jag har ställt mig jättemånga år nu, vad fan. Förmågan att kunna läsa tankar eller förmågan att kunna teleportera sig själv. Jag tänkte livet skulle vara så mycket enklare om man kunde läsa tankar. Men teleportera sig liksom aldrig behöver gå igen. Ja, för fan, jag skulle ta och teleportera mig. Okej, vi går över till nästa. Ha en tatuering på halsen som säger att jag har badat i avföring. Eller bada i avföring. Avföring är bajs. Okej, jag skulle bada. Tänk på vad du säger, Camilla. Det kanske är skit, Talskit. Jag skulle lugnt badat i avföring. Men tänk att ha den tatueringen. Men man kan ju duscha jättemycket. Men tatueringen går inte bort så. Man kan tatuera över den. Okej, här kommer nästa fråga ur det här genialiska jäkla spelet. Ta ditt eget liv eller låta 25 000 svenska förskolebarn att dö. Ta mitt eget liv. Jag tar också mitt eget liv. Fan vad själv ska man välja den andra. Bli påkörd av en cyklist eller få ett pappersflygplan i öga. Vänta, om jag... Det beror, alltså om cyklisten är så här sakta så... Folk har kört över mig. Ja, här är en bra, vet du varför? För hon är rädd för dem här. Du befinner dig i ett kolsvart rum tillsammans med 100 giftiga spindlar. Fuck that shit. Eller befinner dig i ett välbelyst rum tillsammans med 500 arga bi. Det här är jävligt svårt. Tänk ett kolsvart rum med spindlar. Jag tar självmord. Då bi. Jag skulle i alla fall vara i... Jag skulle vara med spindlarna. Han är psykopat. Okej, här är nästa. Vara attraktiv och fattig eller vara oattraktiv och rik? Vad menas med fattig? Men att man inte har pengar. Vad fan vill du säga? Är ute på gatan. Det är att du är ute på gatan och är skitsnygg. Så du är snygg och fattig hellre än att vara oattraktiv och jätterik. Jag kan ju leva hos kompisarna. Jag skulle ta attraktiv och fattig. Jag tror att kärlek är viktigare än pengar. Bli uppäten av en kannibalstam eller äta upp 3 högstadieelever. Ja, bra. Är de kokta? Är de kokta, frågar Felicia. Här ska en quote sättas in bara.
Nej men, jag menar, man kan ju steka människor kött. Jag har köttbullar av dem. Pannbiff. Jag skulle äta 3 högstadieelever. Samma här. Man kan ju steka dem. Man kan ju sätta på örter och allt. Man kan göra dem till köttbullar. Ja. Och ge sina barn. Okej. Nu lägger vi av med de idéerna. Snart blir det en verklighet. Ja, jag skulle äta upp 3 högstadieelever för jag har alltid velat äta människa. Mat i håret eller hår i maten? Jag skulle ta mat i håret. Samma här. Någon fick maten på deras hår så åt vi från det. Jag vill inte äta på människor eller äta människor. Jag är inte en kannibal. Men du sa att du ville äta 3 stycken högstadieelever. Okej, okay, vi kör sista här. Amputera bort båda fötterna eller amputera bort båda händerna? Fötterna. Ja, same. För alltså, man kan inte redigera och filma med fötterna. I alla fall, det var den videon. Det här är med, alltså min syrra. Hon kommer nog vara med i fler videos. Men glöm inte att gilla och kommentera. Och gilla, alltså, kan vi få upp det i, vad ska vi säga? 130 likes. 130 likes, är det okej? Okay? Mm. Bra. Och sen kommentera gärna där nere och glöm inte att prenumerera. Wanna do the honors? Okej, okay, det var allting för den här videon. Peace out. Ladies and gents. Hejdå! Hejdå!